Så bygger vi upp det här digitalt i Trollhättan. Det går väl fint, va? Förorten. Jaha, ja. Här kan man springa lite och ta sig. Det är 5 minuter senare. Då har jag slått på lite lampor här, vet du. Så nu blir det... Det är helt fantastiskt. Det är någon som har gift sig, ser jag. Det går inte zooma. Nu gör man... Ja, det är någon som har gift sig i alla fall. Ja, det värsta sagor. Stupigt. Vad säger du, Rickard? Det ser ut som Trollhättan, eller hur? Absolut, det här är Trollhättan uppe i dagen. Ja. Så stora torget där, tycker jag, ungefär. Ja, precis. Och där har vi Butlers där borta. Ja. Och långt där borta ser vi faktiskt Hunneberg och Halleberg. Ja, det gör vi, ja. Ja. Det är lite mer åt Vänersborgshållet. Så vi bygger upp det här i Trollhättan. Eller så filmar vi det här. Vi får se hur det blir om ett år. Precis. Hittar du någon vy som går att ha till något, Peter? Ja, det ser ut som bröllopstårta allting. Ja, bröllopstårta, precis. Jag var tvungen att ha kort på Viking. Viking håller på att ta en specialbild här. Det här är en fantastisk sagomiljö. Vilken sagomiljö. Ja, okej. Okay. Det här är en bakomfilm. Nu ska vi göra så här. Vi ska vända på kameran när man gör det. Man gör så här, va? Nej, hur gör man? Nu ändrar jag bländan, om inte meningen. Ja, så här alltså. Jag kan gå och filma så här också. Ja, vi har olika miljöer här till Johan Falk, tredje säsongen. Vi befinner oss i Budapest. De har miljöer här som... väldigt fantastiska, sagomiljömässiga, men framförallt så är det en fantastisk stad. För den var den staden som låg i öst, som låg mest åt väst under kalla kriget. Det var en väldigt känslofylld och våldsam revolution här på 50-talet. Och det finns mycket intressanta bitar inom kriminalitet här som faktiskt stämmer överens med temat i Johan Falks saga. Så är det. Du får låna den och ställa in den då. Nej, det är inte fel. Jag skojar ju med dig. Skojar ni med varandra? Ja, det är jobbigt. Frukar sitt boende trappan upp. Här skulle jag faktiskt kunna tänka på att ta ett kort. Det här är görstort. Vad är allt detta? It's an election this year, maybe. Kolla, vad är det? Här går vi bara, liksom. Ja, som sagt, det finns ingen gatukriminalitet utom i Area 8 och 9. Där ska vi inte gå. Jag vet inte vad det där, jag håller inte låg på typ av det. Så det är bara att tacka dig. Det blir vattenfall. Och där kan man gå in och så är det något där inne. Det här kan vi inte bygga Trollhättan av. Det här går gränsen på något sätt. Här alla barn, det här är lejonet i portarna. Hur stort som helst detta. Ja, där står Jocke och här står Peter och skymmer en lampa. Så. För här nere, oj, där var det ju en hel stad. Det gäller att du är bakom den ändå på något sätt där. Wow. Ja, man ser en hel stad och en lampa. Jag kan inte så.
Bosse. Får med månen förstås. Ja, månen är med förstås. Den behöver man inte lägga in i post, vet du. Den är det utan en bro mycket också. Här är ju lejonen vid portarna alltså. Ja, här är vi, gör research. Eller vad säger du, Dave? Yes. Yes. Här har vi hockeygubbar och varit här och tänkt grejer. En väldigt fin rysk sportbar. Matchpuckar. Hur många som helst. Och här kan man kolla. Här är alltså en sportbar. Nu är vi något andra världskriget här. Jag vet inte varför är vi här och rekar sånt här. Vad kan man undra? Kolla kyrkan, vad schysst det var. Is it not the church? It's only... I think it's just prop. Yeah, prop. Ja, här är vi nu här någonstans. Ja. Lite backlot här va? Här har vi receptionen. Ett hotell här alltså. Det är järnvägsstation. Det är centralhotellet i Kiel här. 1945. Innan någonting ska hända. Så vi kan prata om en annan gång. Ja, vi är helt ensam här på kontoret. Alla andra har gått hem. Här har vi suttit och här skrivs det ut ett färskt manus i mörkret. Jag ska läsa det ikväll och imorgon bitti. Det är mycket som händer i denna film, kan jag säga. Gangsterkrig är kodordet. Vi har en kvar, Dave! Hello. Så då får jag larma på här och greja, helt enkelt. Hello. Det har blivit Brighters Room. Ingen är kvar. Alla gått hem. Det är mitt i natten. God natt. Ja, här är produktionskontoret Johan Falk. Och det här är den officiella termosen 2015. Och ja, det är en Johan Falk-termos. Så självklart så. Ja. Hej, vi sitter upp och har säkert en onet-möte här nu. Vi pratar om att nu ska vi göra action. Så det verkligen är action. Vi ska ha 10 kameror. Andreas, kan du inte bara beskriva, ska vi ha 10 kameror alltså? Ja, bara på sekundionet eller huvudteamet menar du? Nej, bara på sekundionet. Nej, på huvudteamet. Ja. 10 kameror, när det krävs. När det krävs, ja vi ska ju göra lite. Du kommer ha 10 kameror med. Actionscener. Ja, actionscener. Och ja, jag ska inte beskriva hur galet vi tänker filma för att det får bli en överraskning. Och häng på. Ja, nu kom de här och... kamera här. Det här är första filmens alla scener alltså. Det är hur många som helst. Vanliga svenska filmer så har de inte så här många kan jag säga. Det beror på att vi gör actionfilmer och det är olika färger här. Blått är spännande, grönt ännu mer spännande scen och ljusgrönt är jättespännande. Nej, jag bara skojar. Det finns en annan system i det här som jag tänker berätta en annan gång om. Nu vill jag bara förmedla hur färgrik den här produktionen kommer att vara. Ja, då får du visa att du har byggt ett gym här alltså. Ja, varsågod. Det här är... Fuck, oj, nu trampar jag lite. Man får inte trampa på mattorna för då kommer någon och skäller ut den. Det här är faktiskt teamets gym. Så vi ska hålla oss i form här. Och kunna klara av att göra 5 filmer. Utan att bli anfådda. Det är faktiskt mycket viktigt. Här kan vi bygga en gym också. Ja, här ska vi bygga någonting som ska vara hemligt vad det blir. Det ska vi avslöja senare. Och ja, här försöker de få mig att träna nu. Det var jag som nämnde någon gång att jag var väldigt vältränad för 22 år sedan. Och nu ska de försöka få tillbaka mig i den formen. På den tiden visslade brudarna efter mig på gatan kan jag säga. Nej, det gjorde de inte. Jo, det gjorde de faktiskt. Nej, det gjorde de inte. Ja. Vad säger ni? Hello. Hello. Welcome to the gym. Welcome to the gym. Yes.
Ja, man skriver ett manus och sen så blir det en massa så här strippar man bryter ner som är en per varje scen. Och sen så försöker man få ihop det här på en inspelningsplan. Det är olika färger representerar olika saker som dag och natt och olika stora miljöer och inte. Förra gången skojade jag ju så att det var olika spänning i dem. Och det är det väl också i och för sig. Men, ja. Och så här står man alltså någon vecka per film. Och sen gör man om alltihop för sen kan inte skådespelarna som man vill. Och då får man göra om allting nästan. Och då får man flytta dem igen. Ja. Och sen om en skådespelare inte kan ändå, då är inte säkert att de får vara med ens. Så grymt kan det vara. Det visste ni inte va? Highboxningstakterna. Ja, då har vi ett känt ansikte. Kenneth Alm. Som har hälsat på oss. Det är nämligen födelsedagar här. Och vi ska få tårta och grejer. Och ja... Jag improviserar under tiden. Jag filmar så jag vet inte vad jag ska säga. Men... Har du filmat tårta? Nej, jag har inte filmat tårta. Frida och Madde fyller år. Ja, eller Madde. Fyller år i helgen. Och här kommer tallrikar. Och kolla där. Ja. Kolla här, nu skär de tårtan. Så här går det till på filminspelningar. Det här visar vi enbart för alla ska fatta hur jobbigt det är på filminspelningar. Vi äter tårta varje dag. Som det alltid är någon som fyller år. Särskilt när vi har fått igång filmteamet här på 100 personer. Nu ska alla kramas också. Ja, vi tar det då här då. Ja, här är kostymprover för... Vem kan det vara den här gången? Bakom där ser vi någon känd figur. Här har vi högste chefen för Sabagina-gänget efter den stora katastrofen som hände i film 8 när... De flesta åkte in eller strök med, men ja. Johnny Hamad, still standing, Carlos Paulsson. Han är kvar. Han är kvar. Och nu kör du teater också. Ja, nu är det samarbete med Simon Stadsteater och grejer. Ja. Så att nu blir det mindre, mer eller mindre både och här ett tag framöver. Och nu letar du efter balaklaver. Ja, jag tror du kollar ditt polis... Ja, balaklaver tycker jag är väldigt intressant också. Jag skulle vilja hitta några... Det finns mycket saker. Men du hittar dem direkt, för du vet hur man hittar saker och ting på platser där man slår till, så att säga. Ja, precis. Det finns mycket här som finns. Du har liksom hittat det som finns i verkligheten här. Ja. Det är lite så coolt, tycker jag. Så jag är mycket, mycket imponerad. Men du som har erfarenhet as the good guy från den här världen. Är vi realistiska i Johan Falk-serien, tycker du? Ja, det måste jag säga. Och nu är jag ju lite partisk, men när man hör kollegorna så... Så uppskattas dessa filmer mest, tror jag. Mm. Eller överlägset mest av alla polisfilmer i Sverige som har till och med gjort. Överlägset. Överlägset mest, ja. Måste säga. Ja, det är kul att höra. Då har vi gjort någonting rätt. Ja, bra. Nu ska vi se om vi hittar någon bra... Ja, nu ska vi se om vi hittar någonting annat än balaklaver. Det är bara så här konstiga saker. Här är hölster. Hölster. Ja. 4 veckor kvar till inspelningsstart. Här är miljöer. Miljö. Mycket som man ska få ihop här för att få ihop en liten säsong av en film. Här kommer vår producent Joakim, här kommer Dave, scenograf. Det här är veckans lilla videoblogg. Jag vill bara visa alla vad mycket man måste göra och förbereda. Och det här är bara en producent av allting. Alla gubbar, alla tanter, alla poliser, alla... Allting helt enkelt. Ja. Jag vet inte vad jag ska säga riktigt. Så jag bara hittar på medan jag pratar. Här sitter de och förbereder en massa rekvisita och grejer, misstänker jag. Titta här. Dataanimerade figurer. Ska vi inte ha, men det är ett sätt att göra det. Eller en plan. Det är mycket vitt just nu på de här. Det ska fyllas i. Come back in a week. Ja, om en vecka så står det här att vi ska ha en pistol den dagen där kanske. Ja. Kolla här, en fin soffa ska vi ha. Ja, alltså, som sagt va. Det är mycket prylar man ska ha. Det här är då hatpyramiden från säsong 1. Vidars hatpyramid. Om man, längst upp på toppen har man de stora busarna, längst ner har man de små. Vill man vara bus i livet, så ska man då förstå att... Man hamnar på en hatpyramid i samhället. Åtminstone i Vidars huvud. Ja, det är vad man gör. Här har vi en annan bus här från säsong 2. Som sköt Sofie. Så kan det gå.
Det här är ju New York. Nej, det är det inte. Det är faktiskt ovanför våran studio. Där sitter ett helt gäng. Och det är kollationering. Regissörer, skripta, experter, skådespelare. Vi snackar busar. Hur är busar i verkligheten? För Johan Falk är ju bara verklighet, det vet vi allihop. Vad tyst han är, vi fortsätter prata. Ja, det går inte att prata om det. Vi ska vara medvetna nu. Ja, visst. Jag bara känner hur. Nu tappar jag kameran. Så är det. Men du räddade det. Sätt Jens Hultén. Skrämde mig där. Nu stänger vi om här. Hur fan gör man? Så här gör man. Ja, igår tappade jag kameran i luften och fångade den. Sen gick inte sönder. Och nu är en ny kollationering. Nu ska vi inte störa dem. Får se vad de säger. Kvinnor får fria i Sverige. Det är ju jättekonstigt, tycker man, att tjejer kan betala restaurangnotan. Och sen, du vet, så gick vi ut och skulle dricka lite öl. Så sitter vi där och så plötsligt tittar hon. Ja, men titta här nu. Vadå? Du? Och så pekar hon på Andreas och Dave Marshall. De tycker cola. Det är jag och Anna som sitter och ölar. Ni fattar hur skevt ute ni är, liksom. De pratar om kulturkrockar i öst och väst här. Det är en väldig skillnad på feminism. Nej, men det vi håller på med här, det är scary stuff. Det är lite kul att människor inte är lika. Men det blir ju skevt. Kvinnor och mansroller, allt bara går upp i ingenting, och det vet jag. Det ska vara tydligt. Ja, det ska vara tydligt. Ja. Det är tur att jag bor här och inte nej, där. Men det var, ja, men vi alla var lite... Det är ju intressant, vi pratar om mans- och kvinnsroller nu, när det är Seth och Sofie vi ska ha en kollationering med, för att de är ju urtypen av standard män och kvinnor, eller hur? Ja. Jag tycker att Seth Rydell är en total gränsöverskridare. Han vet hur jämlikhetens slipstenar ska dras. Menar han att han är en hän? Och han Sofie... är en hän på gränsen till med två. Fast jag tycker han ändå behandlar Sofie ganska jämbördigt. Ja, det tycker jag. Hon får sig ett stryp. Grepp då ja, då. Han är inte som att han är mjukare för att nej, och sen när hon vill vara kvinnlig, då bejakar han det. Så att riktigt sådär, jag tycker det finns något. Och handelvapen till alla kvinnor, eller hur Sofie? Det är liksom... Verkligen, det, ja. Verkligen. Ja. Mer sånt till folk. Så nog är det det. Exakt. Och ja. om ni trodde att det blixtrade mellan de här karaktärerna förra säsongen, så you have seen nothing yet, säga. Och så stänger jag nu av för att inte avslöja någon annan. Oj, vilka förväntningar. Sofie och Johan, kollationering i våra New York-inspirerade repetitionsrum. Där vi även gymmar varje dag, teamet. Så vi ska orka den här hårda action-inspelningen. Ända från garaget är hans privata oro. Att det inte är att så här beter sig en polis normalt. För det är konstigt i så fall. Ja, det är inte så. I så fall skulle jag ta upp henne bara på GSI och så skulle vi korsröra. Ja, nej men precis. Men jag tror också att vid det här laget så folk känner Johan ganska väl och har märkt, alltså publiken menar jag, så här. Jaha, han kör ett sånt. Jaha, är det dagens videoblogg? Ja, nu är dagens videoblogg. För nu händer det grejer i vårt kostymförråd här. Jag bara säger detta. Alltså, av alla sexiga polisuniformer man kan tänka sig, nu fick jag inte ihop skärpan här eller, men nu kommer skärpan. Finns det något sexigt än det här? Alltså. Patrik och Sofie, kollationering. Johan Falk. Jag slänger aldrig hämtmatkartongerna. Vilket gör att till slut så kan det bli liksom så att han, du vet, han får panik. För att, eller panik, men förstår jag vad jag menar? Ska jag inte snubbla och tappa kameran den här gången? Det var jag till och med skulle knacka på någon städare eller städerska någon gång. Mm. Och så ska jag, och jag bara nej inte nu. Och man har typ bara... Men Patrik kan ju ta lite återvinning. Ja, exakt. Det kan ju sluta med att du står och typ skyfflar ihop. Vi har ju också tänkt den här omgången generellt att det ska vara lite stökigare på GSI-kontoret överhuvudtaget. Att det, man känner, de får inte de resurser längre som behövs, har behövts förut. Mappar på skrivborden har växt lite, liksom man hinner inte med allt. Mm. Så att säga. Men jag tror att Patrik hade ju hunnit, han hade ju suttit kvar på kvällen om antal som han. Ja, avslöjar någonting här nu. Hur sjuk, hur död är Patrik när säsongen börjar? Ja, det kommer bli dramatiskt, säger jag. Nu går jag undan här. Jag vet inte varför, det är bara för att det blir lite rörelse i bilden. Ja. Att det aldrig man får känna, man får aldrig känslan mellan Sofie och Patrik, att det är prestige. Nej, utan det är
alltid ett far-son, ett far-dotter-förhållande. Hon har tagit över gården och han kan inte låta bli att peta. Han vet att han inte ska göra det. Mm. Han vet att han gör fel. Ja, om en vecka börjar vi filma på riktigt. Johan Falk, säsong 3. Ja, det är allting börjat med ett manus. Jag sitter Peter Lindmark. Den andra manusförfattare. Här har vi experter på mycket möjligt. Och mycket möjligt på allt möjligt heter det. Här skrivs det ut manus. Jäklar. Inspelningen startar om 2 dagar. Här har vi en produktfixare. Kolla här, Johan Falk. Då fattar ni vad det är frågan om. Här sitter de och kämpar som attan. Om 2 dagar filmas det i en hemlig miljö i ett annat land till och med. Gå vidare. Miljö. Mycket som händer. Kolla här. Här fixas det rekvisita i full fart. Och där inne byggs det studio. Tänkte jag, ni skulle få se lite hur det går till här. Ingen är i konferensrummet. Alla är ute och fixar eftersom ni ska börja filma om 2 dagar. Kostym. Kostym handlar mycket om att räkna ut saker och ting. Här har vi Jens Hultén. Här har vi Andreas Westberg, fotograf. Om 2 dagar börjar det filmas, då måste man ha mycket kaffe nämligen, eller hur? Kolla här. Här vågar jag knappt gå in, för kanske någon är lite halvnaken i sminkrummet. Det kan inte vara så, va? Nej, ni gör tester här och grejer, ja? Det var nästan halvnaken här. Kostymprov, här vågar vi verkligen inte gå in. Det kan de vara jättenakna allihop. Ja, och ja, de dörrar ändå där. Det kommer ut någon därifrån. Är ni hemliga här inne idag? Nej, du får inte komma in där. Nej, jag får inte gå in där. Björn Bengtsson. Kunde ha varit halvnaken, men det var inte. Ja, och vad sa du? Jag sköter mig. Ser du här? Titta här. De har ska slänga grejer där, ja. Det är ju om en annan produktion, det ska vi inte titta på. Och här byggs det GSI-kontor. Och här borta har vi spindelnäten, Silla, våra snickare och Tag Åström. Verklighetens tornving, som vi kallar honom. Tornving? Fast det är ännu roligare. Verklighetens tornving. Eller Patrik Agrell. Kolla här. Känner igen färgen. Polishuset, Göteborg. Inspelningsstart om 2 dagar. Over and out. I'll be back. Ja, nu filmar vi med dubbelkamera här på trippelkamera. Nu ska man väl gå och filma här gänget. Det är faktiskt bloggen. Ja, det är till bloggen. Vi ska inte säga vart det är, men det är en mystisk miljö. Johan Falk kommer få trubbel. Undertiteln på sista säsongen, som i mitt huvud, avslöjas nu. The shit hits the fan. Lycka till och svara inte på det, för då ni vet hur det är. Tjing, tjing, hej då. Och så kommer hon tillbaka om 2 dagar och fortsätter väl. Det går undan. Okej. Are you ready? Men hur kostar du sånt där? Vi släpper dem bara, eller? Nej, men vi får vi liksom. First show the plate before smashing. Okej. We named this film. Yep. We named this film Johan Falk 3 in Latvia in 2014, and we're very proud to be here, and we're going to do the Latvian tradition of movie making all through the movie. So here we go. Here goes. 1, 2, 3. Woo! Woo! Smash and more. Go, smash more. Here we go. Yeah, and now we can dig. I want the big one. Take that big one. Vad händer om man Hallå. Drar en... Alltså den sitter okej, det gör den, men den är lite... När det inte är kedj... Alltså det, om man, vad händer om man drar en klockor? Allting ja, men ska problemet vara är om den blir för tajt. I synk, som det heter här, karaktärerna. Det är ganska mycket. Hur känns det nu, Rickard? Om 35 minuter börjar inspelningen på allvar. Ni har ju gjort typ 98 kamerainställningar innan och gjort det med lite miniteam här i utomlands. Men nu är det på allvar, för nu är det Zetterdell och Sofie som ska brottas. Och slåss och hota varandra och allt vad de gör. Det känns fantastiskt. Det är det här man har längtat efter och byggt för i 3-4 månader nu. Men ikväll ska det äntligen ske. 3-4 år känns det. 3-4 år faktiskt. Eller 2 år har du på med manus. Precis. Nej, det känns fantastiskt. Så att den ska ha exakt rätt klocka ifrån till exakt rätt kläder. Och det är sånt som frisyren, gör... Frisyren ska den vara... Det är sånt som ger karaktärer
Larger than life. Alltså jag har ju tänkt ha lite längre hår just därför att han tänker sig att det är hedersamt. Ja, han diskuterar hår och klockor, för om 35 minuter när han tar första bilden kan man ju inte gärna ändra det efteråt. Nu är det alltså... Nu är det 9, va? Ja, och nästa steg är 6. Du taggar den om väl, vad säger du? Ja, vi är supertaggade. Ja, vi får fortsätta. Jag ska starta kameran en gång till sen idag, här får vi se. Ja. Okay. Hej och välkomna till tredje inspelningsdagen av Johan Falk. Vi har ju som sagt filmat 2 dagar i Lettland redan. De har gjort 98 slates där nere, så vi kommer börja på klappa 99. Det är ju lite ofas då, som sagt. Så att idag är alltså dag 03 och sen så rullar vi på fram till och med dag 23 då, från dag 1. Hej och välkomna, vad roligt. Fan vad kul. Ja, ursäkta att jag svär. Vi ska börja med säkerhetsskyddsombud och facklig representant måste vi utse. Det måste utses idag innan vi börjar filma. Här har vi fikabord, va? Men vad har vi här? Sofie! Med maskingevär och... Nej, det har du inte... Nej, jag väntar. Mitt vapen är tomt än så länge här. Det är vi skådespelare inte betrodda med. Det är bara GC-are. Det ska vara och när kameran startar så är du GC-are. Exakt så. Ja, men stå, the rest stå inte här, gå in och filma. Ja, exakt. Men, jag ska prata med skådespelare. Ja. Här. Ja, men precis, det ska jag ta. Det är här. Ja, alltså, Janne har det där uppe. Det behövs lite mer utrustning än en Instamatic-kamera när man gör film. Jag råkade säga någon gång att vi ska ha 10 kameror på den här inspelningen, för det hade Andreas, chefsfotografen, sagt. Men sen fick jag höra att det räcker inte med 10, det ska vara ännu fler alltså. Arnold Richter användes mycket under andra världskriget av den tyska militären. Dock inte just den kameran, lite mer äldre modell. Jäklar vad många filmer jag gjort med Arri-kamera alltså. Det anses vara världens bästa kamera, just då Arri 2C, som den gamla fina kameran heter, användes i alla actionfilmer. Så det är kul att fortsätta traditionen med Arri. Nu stänger jag av, för den här kameran jag filmar med är ingen Arri, det är en iPhone. Inte lika bra bildkvalitet, men det blir roligt ändå. Okej, inspelningsdag 3 i Sverige. Busar samlas. Kända ansikten, kända gängmedlemmar, nya ansikten, vilka är de och varför? Ja. Och så har vi line producer här, nej. Anna, och här inne gömmer sig muskler och tatueringar. Ja. Jag ska inte avslöja för mycket, men idag blir det hårda bud. Så ni får nog vänta tills filmerna är färdiga för att se hur hårda budet blir. Annars så... Ja, jäklar. Kolla här. Patrik Agel. He's back. Kostymavdelning. Klockor. Du måste ha en klocka som går rätt, annars så kommer du inte in i rollen. Även privat. Även privat? Så har Patrik Agel en kompass, en liten klocka och... Vad har vi här då? En kikare. Mm. Man vet aldrig när man upptäcker att ungarna gör någonting skumt ut. Man kan övervaka dem. Det är ju inte alla som vet. För alla har väl inte hängt med i alla bakomfilmer någonsin. Men är det någon som vet hur det funkar i det här gamet, så är det Micke Tornving. Fältjägare i grunden. Ja, på riktigt. Tack. Fortsätt verksamheten, utgår. Ja, jag följer orden. Annika, skripta. Väntar det är dags. Du väntar på transport. Jajamän. Jajamän, alltså. Ja, Johan Falk. Men om jag står här, då blir det nästan bra, va? Va? Jag hör det. Ja, exakt. Men vi kör härifrån, får vi se om jag får göra så här över tiden. Tage Åström, som sagt. Jag är poliskonsult i de här filmerna och jag är manusförfattare till några av de här filmerna också. När det gäller Johan Falk-delen. Jag har varit polis tidigare i 25 år och är väl en av två som värvade Peter Rätsel.
Jag tjänstgjorde på SSI, sektionen för särskilda insatser. Vars arbetsmetoder eller vars inriktning förstås var att värva och människor att jobba som informatörer och infiltratörer. Så genom mig ledfingret så. Ja, vi är på kick-off, Johan Falk här. Nu får teamet veta hur mycket verklighet det är. Och det är mer verklighet vad han får tro. Ja, som sagt, Thomas heter jag tillsammans med Nadine, Ossia och Andreas. Kommer hålla skjutningen. Inklusive Danne som kommer stötta upp lite grann också. Vi ser att det går bra. Det kommer säkert gå jättebra. Första vapnet som ni ska skjuta med ser ut på det här sättet. Och det är en Colt 1911 i kaliber 22 utförande, det vill säga 5,6 mm. Jag såg inte riktmedlen här. Då är det ju riktigt bra. Jag bara tjatt. Det är fusk, du är en bra samling. Va? Det är fusk, du är fältjägare. Så här ska man inte skjuta ändå. Men jag sköt utan mina glasögon. Nu ska jag undvika fortsättning. Nej, det hörs fel. Jag tror att vapnet går högt. Det är inte ett fel. Så ingenting med den här glasen gör att 22an. Ja. Ja, du behöver sikta där för att kunna träffas här. Okay, det är inte ett fel. Så träffbilden här är perfekt. För den kommer du inte att skjuta med någon mer. Så tänk på det, att det här är jättebra till rätt bild. Det var felinställt vapen. Så att, tänk på att du har nian istället. Att där vill du få ner träffbilden lite grann. Okej, kör vi till den sjuan? Stann upp när du är redo. Ja, That's a killer. Dapes. You British, you. Test Ja, det var tre där. Den sista gick mitt i. Hur känns det, Jakob? Jag tror han dog i alla fall. Ja, det måste jag vet inte han dog på första, men då skadade han. Det var en leverskada först. Va? Men sen så tror jag det träffade rakt i. Hur fan hörs och skadar inte polisen på riktigt då? Nej, du förstår när man ser scenerna och pepprar varandra inne i bilar och sånt. Ingen kan ju höra någonting för det. Här är jag. Där har vi våran fall. Sista skottet var inget bra. Lite drag den där Magnum, men va? Ja, det låter. Ja, det är jävla smäll. Ja, alltså. Akta dina musikerör. Ja, ja. Men det var lite för högt, även om det var dubbla proppar alltså. Hörselskydd av! Ja, det är nog klokt det. Va? Det är nog klokt med ditt jobb. Hörselskydd av! Det var som en subbaf. Tar man av ett hörselskydd har man alltid ett annat under. Ja. Ni kan stå exakt som det står. Det står jättebra, jag. Hur känns det där då? Roligt. Och ni är uppvärmda med andra ord inför tävlingen. Bra jobbat samtliga, ser bra ut. Jag fällde nog den där busen tror jag. Några dippar lite grann. Och det vet ni redan vad det beror på. Han är nog stendöd nu. Tänk på att, bra, det är själva tävlingsmomentet. Vår kompositör. Tävlingsmomentet kommer att bestå av två olika moment. Alltså två olika. Vinnaren blir då berättad, Janne, självklart. Han ska få skjuta med den här stora ammunitionen. Det är bra bilder ja, också. Det är lite skillnad på kaliber kan jag säga. Det är rätt också. Nu är det riktigt grejer här. Handkirurgen har kommit nu så du kan sätta igång. Första pris, skjuta med den här. Och du skjuter nu, känner du redo. Lycka till. Vi vill se alla i mitten nu. Ruger, käka blämmad och packa. Jag
Det är Janne vi vill ha! Stor applåd! Ja. Sånt här håller de inte på med på filmskolan och SFI och sånt där. Men så gör de inte Johan Falk heller. Men som vi brukar säga, filmteamet ska åtminstone ha något grepp om det hantverket som vi faktiskt skildrar i våra filmer. Och i och med att ämnet är så allvarligt så är det faktiskt ännu viktigt att man ska fatta vad en pistol är. Så är det. Over and out. So let's hear it for you guys. Come on, watch it from over. Come on over, guys. Everybody, I'm not kidding. Come over. Nu är det firmafest här. Två firmer på en gång. Han Rekord och Johan Falk på en gång här. Nu ska de visa något roligt här. Vad säger du, Jocke? Är det roligt? Jag vill se det. Du ska se på något material, får nog stänga av här så att det blir piratkopiering, tror jag. Ja, vad säger du, Micke? Du kan inte uppleva hela livet genom skärmen på din iPhone. Men hur ska jag annars uppleva livet? Jag fattar inte detta. Ja, men jag vet att du är regissör, men titta genom dina egna ögon och inte genom en lins. Ja, du tänkte så? Ja. Men jag måste få uppleva det här genom 50 år. Hur ska jag annars göra det? Jag måste minnas det här. Now this is my writing partner PG on a completely different project. Still a secret, but you will find out. Hoppas då att vi får se här ifrån. Det värsta, kameravinkeln vi har, för jag bara säga en sak. Rickard. Vad det gäller kameravinklar, vad det gäller hur många stundförare vi vill ha och ser vi alla på en gång. När vi sitter med kameran längst bak i BMW så filmar vi över axeln på Conny och ser följebilen, tunga lastbilen och lätta.
Långt samtal här mellan Jens Hultén och Henrik Johansson. Ja. Kamera-wizard. Kamera-wizard. Det är manus. Manusdiskussioner. Ja, precis. Ja, det är ju härligt. Och här har vi nu alla barn i Bullerbyn här inne. Johan Falk ska alltid finnas en massa barn. Här har vi ju Zetterdells dotter Luna. Oh, Alvina, är roligt? Alvina. Vad fint det blir då. Och Lilly ska vara body double. För det kommer bli farliga senare. Då behöver man en erfaren äldre stuntperson. Och här har vi maskotten. Eller vad säger du, Tore? Ja, det är väldigt busigt på Johan Falk. På alla sätt och vis. Busar och banditer. Ja, som ni ser så alla barn i Bullerbyn. Alla busar i Bullerbyn. Det är ett fint sminkrum. Här finns det alla sorter man kan ha tjejer. Så mycket grejer har inte ni. Eller det har ni faktiskt. Jag hade så krullig. Så krullig. Om det är någon som känner igen den här flickan. Vad spelade du i förra säsongen då, Lilly? Sissa. Sissa. Som tyvärr hamnade på en liten... ett litet bord på sjukhuset. Men så är det. I Johan Falks värld. Det hårda bud, eller hur? Men du fick lära hur man skulle ramla. Kommer du ihåg det? Du fick lära hur man skulle ramla av stuntkoordinatorn Martin. Ja, du behöver inte göra det nu, va? Men det är mycket man får lära sig i filmens värld. Att allting är inte på riktigt, även om vi porträtterar verkligen. Ja, nu stänger jag av här. Det blir för mycket barnfilm här kanske annars. Ja, jag har ställt min laptop. Jag har på att skriva manuset samtidigt i en byggbarack. Och här har vi Janne som håller på med ett vapen här. Så får vi se. Jag vet inte om det ska användas i filmerna. Det är faktiskt ett vapen. Det används av säkerhetsdetaljer. Av säkerhetstjänster över världen. Och ja, fantastiskt. Samtidigt så har vi ju återigen då barnen i Bullerbyn här. Här, mygga på Alvina. Så att man ska höra vad du säger. Och då kan man skrika jättehögt, för då, de som har hörlurarna på sig, kommer tycka att du är jättetuff och så kommer de få ont i örat. Men det är det som är grejen. Man får skrika högt om man är arg i film. Nu ska vi se om jag vågar gå ut här. Nu filmar vi här på... Här har vi Jack Meyer. Som spelar en än så länge hemlig roll. Ni får se när filmerna kommer ut. Här har vi... The camera wizard with the camera. Yes. Och här har vi mer camera wizards. Det är många camera wizards. Så kör vi wet down. Det är bara för att det ska se ut som film i filmen istället för verklighet i filmen. Nej, det är det inte. Det blir väldigt fina effekter när ett visst typ av ljus reflekterar sig i det här. Och det kommer vara en hel del mystiskt ljus i den här sekvensen. Som ni kommer få se sen i filmen. Om ni tycker det här stället påminner om Teller Morrow i en annan tv-serie så är alla likheter oavsiktliga. Men ta något till femman då. Ja, vi tar den där istället. Ja. Alltså, 135 är assnygg här när han kommer ut. Ja, men ta den då. Ta femman sen. Ja, exakt. Ja, det är bra. Kommer Anders och filmar. Ja, ni har en större kamera än mig. Jag är så avundsjuk. Ja. Men du, det är så, du får vara med och regissera lite istället som du gjort tidigare så får du ha stora kameror. Det är mycket roligare att gå bakom regissörerna och man blir mer kreativ som man lär sig lite. Man blir mer kreativ med en sån här liten kamera. Ja, det blir man faktiskt. Ja. Man vågar snurra en lugg. Jag höll på att tappa en på kollationering. Jag fångar den i luften. Jo, jag såg det. Ja, det är så. Sånt gör inte ni. Men inte med den kameran i alla fall. Det kan hända lite av varje här. Ja. När du ser. Ja, inte när du ser. Ja, precis. Ja, vad härligt, vad gott. Du har väl sett att jag har döpt kameran också? Nej, vad heter den? Står det här? Ser du? The Dungeon Master. The Dungeon Master. Kan du kolla vad den andra heter Only också? On Johan Falk alltså. Det är Dungeon Master i min. Ja. Okej. Okay. Vad står det på den andra då? Den är gömd någonstans. Det här, nu får vi se vad den här heter. Ett lite mer potent namn. Dragon Lord. Ja. Okej. Okay. Det är ju härligt. Men som sagt, Johan Falk skiljer sig lite från... Hur diskbänksrealism såg ut förr i tiden i svensk film.
Här gör vi istället en annan typ av realism. Olja, smärta, glädje, sensualism, mjukhet, hårdhet. Alla känslor på en gång. Nu stänger jag av här innan jag blir sentimental. Over and out. Skit av för jävla snur heller. Nej, men jag kan ta den på en sandsäck då. Eller att man bär upp. Vi inspelar igång. Så att, men vi kan göra det här sista som är affärsförhållet. Men vadå, så vi ska göra den andra? Utan tvekan. Lite mer tatueringar än säsong två. Men fan vad gött. Conny Lloyd måste ju ha gjort någonting mellan säsongerna. Exakt. Så ja. Ja. Är det kaffebord? Hoppas det bara är saft om den alltså, annars blir det stökigt snart här. Här har vi tjejerna och killarna som spelar gladiatorer, som jag säger till mina döttrar, som inte får för sig att det är någonting annat här alltså. Ja, ni är för snygga allihop. Det här blir ju jätteroligt. Här har vi härliga människor också. Ja, mysigt. Hoppas ni har det trevligt. Vi gör en liten bakomfilm här till TV4. Man kan filma med en sån här liten också. Det är fantastiskt. Men tyckte ni är roligt då? Ja, det är mycket fötterna nu bara. Du måste ju förstå varför du har ont i fötterna. Du går inte omkring i arbetarbot som alla andra här, utan du får offra för konsten. Nu ska man ut och vindsurfing här. Nej, det är ett solsegel. Det gör ju att jag kan gå in så här och göra en övergång. TV4s videoblogg här. Hur går det, Annika? Det går fint. Vi har superkoll på allting här. Ja, det är ju perfekt. Ja. Det ser man att det stämmer med manuset. Här ser vi alla flärpar. Så här. Och där ser vi kollen. Ja, då ser man. Ja. Då står det där liksom, han skjuter han och varför och hela tiden. Och sånt. Ungefär så. Ja. Skönt att se skådespelare arbeta. Ja, det var helt sjukt var det. Robben, du vet när han bara... Här jobbar de med. I filmen så får du gå och kalla på dem. Vissa får jobba. Vissa får jobba. I filmens värld så är det bara Seth Rudell som jobbar enligt Seth Rudell. Ja, ja, ja. Det är hela hans existens. Ja, när du hoppar ut, om du fokuserar på det första som kommer ut och sen kommer det andra, då är det så att det som fortfarande brinner. Nu ska det hända grejer här med bilar. Bilar som brinner och barn som... Ja, det ska inte säga mer. Ni får se filmen sen. Men det är gött dramatiskt säsong 3. Som vi brukar säga, ni som har sett säsong 1 och 2, you have seen nothing yet. Hur känns det, Albina? Ja. Det är bra. Det är ju ingenting det här, bara lite brinnande bilar och busar och banditer och... Fullständigt normalt. Och Jens. Ja, och Jens. en ny dag på jobbet bara helt enkelt. Ja, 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 ja. Det går så bra. Alltså. Det är bara lampor, det föreligger ingen fara i den här scenen. Och det säger hon bara för lugna oss allihop. Och Jens och laddar upp här. Det är en svår scen. Den förbereds. Många män i svarta kläder. En liten tjej i rosa kläder. Johan Falk i ett nötskal. Barn. Det är alltid barn med. Om ni minns den första filmen, Noll tolerans. Hur började den? Barn. Tema barn. Vad hände egentligen 12 år innan Noll tolerans? Vad hände med Johan Falk 12 år innan Noll tolerans? Ja, ni som kan mytologin om Johan Falk vet. Våga inte ni gå in här? Jo. Man måste vara här borta och prata. Nu är ni på TV4 bara så ni vet här. Det är livesändning här. Som jag brukar säga när jag gör dolda kameran så ingen ska slå mig för att när jag driver med dem. Det är live, det är ett barnprogram. Det säger jag då till dem. Då vågar de inte bli arga när man gör dolda kameran. Det är inte live. Är det inte live? Jag kan redigera det här så att ni kunde ha sagt något dumt faktiskt.
Ja. Ja. Säg vad du vill nu, Silla. Anders är världens bästa showrunner. Fäller han mig nu? Det kommer jag inte klippa bort. Ja. Ingen mer som vill säga någonting? Säkrar du din plats i filmen? Ja, jag tänkte det. Det är dumt att säga något dumt. Kan man stå och filma här jättelänge? Det kallar vi tydliga kameran när jag börjar. Till slut så blir det bara mer och mer pinsamt och då blir det roligt på allvar. Det ska jag inte utsätta er för. Om ni inte vill det förstås. Jag kliver ur bilden. Ja, nu ska vi se. Snart kommer det hända dramatiska saker, men vi återkommer. Hur känns det, Alvin? Ja. Du sitter i en bil med massa trådar kopplade till. Det känns tryggt, va? Ja. Men vad står det här? Vad står det där? Det vet jag inte. Det står Floorsack. Ja, det ser roligt ut i spelet där. Vi tar alla på plats för att titta på det här då. Det är en lampa där som kommer göra att det känns som att det blir. Så att när han vänder sig om då... Nej, det är bara, du vet, film är fusk. Har inte pappa sagt det? Ja, jag har sagt det, jag vet inte. Spänningen stiger. Jag går in här istället, jag har myser. Nu sitter alla och väntar. Filmen är ju bara väntan, eller hur, kära vänner? Är du från Värmland? Jag är från Värmland, från Kilja. Vart är du ifrån då? Från Kristinehamn. Jaha, ja, men det är fint. Jag har gjort ett par filmer faktiskt. Åh, jävlar. Ja, med mina kompisar när jag var liten. Eller liten har jag väl aldrig varit, men ja. Och här inne sitter resten av gänget. Lilly och Tore. Och här är jag på och skriver manus. Nu har jag stängt ner programmet, men jag är på med manuskorten här. Som om möjligt är ännu mer dramatiskt än det vi filmar just nu där ute. Nu stänger jag av. Over and out. Fortsättning för er. Ja, nu har vi alltså satt in stuntdamen här inne som är 1,5 år äldre och därmed mer, tror vi, lämpade att klara det här svåra stuntet som vi jag inte ens vet om vi ska avslöja på bloggen. Vi får se hur det blir. Men då måste jag se busigare ut än vad jag gör. Vi tror att det hamnar i bild här. Det är så spännande. Det är klaffbilder så det är säkert i bild. Ja, här har vi wet down. Det är mycket viktigt. Kameran är begärd. Så duckar som till fina t-shirt som är vit syns i bild. Och stilla för reflektioner i bilar då. Stinger rakt in i utrustningen. Ja. Hur gick det då? Hur gick det för stuntkvinnan? Det gick bra, tror jag. Det var jättebra. Jättebra. Jens är lite upprörd. Han sprang rakt in i en lampa, vilket var råkade stå där. Bara för att det blev snyggt ljus. Men det var lite farligt, men sånt kan hända. Ta en bild till, men jag säger väl over and out.
Tack! Räcker det här en till? Vi har klart för en till. Ja, det går helt till. Jag vill ha vatten. Nej, vi ska ta igen. Ja. Jag sparkade ut. Mamma, jag är Tore i Jultomten! Hur går det för er, småbrudar? Det är några filmer och slänger vi i lät och så tar vi med. Alla ska ta bilder nu så blir spännande. Ja, nu är vi och filmar varandra igen här, Silla. Riktigt roliga. Du får en Är det bloggen? Ja, nu är det bloggen. Tjena, så nu får bloggen. Ni sända det dumt så handlar på TV4. Tjena! Jag säger inte det något dumt fast. Nej. Det är TV4. Ja, vad tror ni ska hända nu? Nu ska alla kramas där borta i bild. Eller så ska hända någonting annat. Det är så mycket folk här. Nu har alla ställt sig här för att vi inte ska hamna i bild. Fast vi hamnar i bilden då fast en fel kamer. Det var inte så svårt att hamna i bild. Nej, det är inte så svårt när jag kommer att filma det allihop. Alla ska se någonting när det smäller här. Eller inte smäller, de ska krama som sagt. Så. Ja. Den här kameran har varit med om lite action förut. Nu får vi flytta oss igen. Säkerhetsavstånd på den här hundratals meter. Alltså. Så är det på filminspelningar. Man föses omkring. Som Hitchcock sa. Ja. Håller alla för ögonen utan jag som inte som håller en kamera i övrigt på mig. Ja. Det kommer en bensinbil att slåka förbi här. Det blir verkligen spännande. Ni kan ju inte vara i bilen i alla fall, för då ska ni inte stå här. Vem är som är i bilen? Det är väldigt spännande det här. Är det spännande tycker ni? Det är ju görspännande. Snubbla på allting. Nu får man applådera om man vill. Alla väntar här bara. Sen så alla ni som ska vara i bild nu, som jag nämnde tidigare, kan ni komma till mig här bara? Lider det bra? Ser du hur jag hoppade till? Okej. Okay. Du hoppade till. Där. Party, eller hur, Lili? Ja. Kameravagn. TV4-blogg, skådespelare, neutral. Den här tagningen nu får ni prata och skrika och tjoa och tjimma, så släpp oss. Och vi kan köra musik på också då. Ja! Händer det grejer? Försök att inte hamna i bild här, lite dumt. Ni kan tjoa och tjimma när vi har börjat filma. Snälla. Vart kan man stå, Peter, som varit med här? Vart kan man stå? Här. Det är det bra. Ja. Ja, Lili, så här har jag varje dag på jobbet. Varenda dag, hela mitt liv har det varit så här roligt. Nej, det har det inte varit. Det här är en extra rolig dag, tror jag. Tycker du det är roligt då? Och varsågod när ni vill. Vad gör staken nu då? Staken med trosen här. Ja. Tack. Den kanske inte heller någon kastar till den jackan. Så det är dumt om denna hänger där.
Ja, men kan vi inte... Jaha, han ska gå ut och sätta sig i bilen nu. Ja. Okej. Okay. Ja, men du kastar till honom jackan så jag lägger den här i. Mässan är på. Nu. Jag är inte med honom där ute. Nej, men jag bara säger det så att du vet om att jag ligger där. Kan någon ta hand om att sätta på honom den i bilen då? Så att det blir bra. Jag ska fixa det själv. Ja. Det är mycket teknik och vetenskap med en sån här mössa, det förstår ni när vi ser det här. Alltså vi får egentligen inte se, ska vi se dig sätta på den här i bild? Nej. Nej. Nu lägger vi den bara här. Vill de sen att du ska åka iväg med bilen? Det är mycket med det tekniska. Gör det gott! Kanske har skett av sig själv. Det är så jävla fint. Har du bytt batterier? Ja. Var är det klar? Och varsågod att börja. Tack. Nu kommer du vara nära istället. Ja, en till då. Du tittar om i kameran så. Det kan vi ju inte ha. Nu får du ta en till. Och varsågod att börja. Tack. Kan du sätta? Och alla i teamet. Fan vad många snutar det här säger. Ja, jag har aldrig sett så mycket poliser någon gång. Och så säger de att det är kris. Jag säger avskeda. Ja, grejen var ju att de gick ut i kontoret och bara hämtade alla som satt där. Nu får ni vara snuta, för nu krävs det snutare bild alltså. Så att alla som är i bakgrunden här och förgrunden är vårt filmteam. En till då. Vad sa du? Och administrativ personal. Ja, precis. Tagning så fort kameran är på plats så filmar vi. Som i verkliga polishuset ungefär. Det är bara civilanställda hela tiden. Nej, det stämmer ju inte. Var man klar? Tysta, ta din kamera. Ljud igår. Och varsågod att börja. Tack. Ja, du har nog att klippa mig så. Nu tittar hon i kameran igen. Det är bara för att vi är bakom film här nu. Det är jag som gör henne nervös och det är det säkert. Linnea, ja? Kan vi bygga om ned väggen där då? Bara lite grann så. Sätt in brandsläckaren och... Ta bort blommen. Vad var den blicken då? Det var ju tanken att det här är... Det var precis på slutet. Ja, det var så mörkt där. Ja, men vi går på ryggen då. Melissa har aldrig tittat i kameran någonsin i hela sin karriär. Så kommer jag här och filmar med en iPhone. Det är klart att hon ska titta i kameran då alltså. Det var inte min mening. Låtsas att vi har vänt på kameran. Ska vi åka som vi måste åka? Vi startar den här och så åker vi neråt och följer henne. Nu ska de ta en annan vinkel här och utan att ljussätta om. Andreas är alltid kreativ, chefsfotografen. Det är bara för att jag kommer störa som du tittade i kameran, tror du, eller? Jag tittade tre gånger i samma scen jag tittade i kameran nu. Jag kommer ihåg att du aldrig gjort det någonsin, så att det måste vara... Att jag kommer att filma det här också. För att undvika att titta i den här kameran. Ja, nu så tittar du i den kameran istället. Ja, förlåt, jag ber om ursäkt. Trösten är att vi aldrig klipper in sånt ändå. Vi dämpar oss lite. Vi vänder på sceneriet och sen ska vi filma igen. Det här är kreativt. Vår fadder är också polis alltså. Ibland så får man hoppa in. Jag går undan här så jag inte hamnar i bild.
ja, en vanlig dag på jobbet, en liten promenadscen och over and out. Ja, det är träning här för en scen som vi inte ska avslöja för mycket. Men vi kan ju avslöja att här har vi Örjan Landström, återigen som Ralf från filmen Livvakterna. Mm. Och ökenträning. Här har vi Danne Liljeström, vapenman utan dess like. Och Peter Ladish, före detta Ennis. Vi har jobbat en hel del och nu ska du göra en supersäkerhetskille. Helt enkelt. Så att du vet vad du håller på med, kan man säga. Jajamensan. Det gör ni ju allihopa den sidan. Jäklar vad grejer ni har här. Ja, det är bra att träna på en sån här matta så man inte slår sig innan kameran rullar. Alltså. Alla har skägg. Jens, Alexander, det första han säger när han kommer till inspelningsplatsen var faktiskt, vad fan vad skäggiga allihop här. Och jag har precis tagit av mitt helskägg. Men vi har inte rakat sen säsong 2, vet du, för vi bara fortsätter. Du har gjort andra grejer emellan, du har inte märkt att dina skäggna växer. Nej, det är ju det. Men mitt skägg, jag hade ju skägg en vecka sedan. Ja, jag har sett lite skägg där. Du ser ju helt grym ut där. Du ser ut som en liten bebis jämförelse med. Ska man slåss med det? Nu fyller Sandra på vatten här, för nu kommer det behövas vatten, känner vi här. För nu ska killarna vara fysiska här. För det var så jävla spektakulärt man såg det. Dutsa i soffan. Ja, det är ju så här att de ska träna ganska hårda tag här. Och tränaren idag är Nico Musoko som är UFC-fighter. Väldigt hög nivå. Och ja, jag ska inte avslöja mer, men det kommer hända grejer. Och som Jens uttryckte det, och alla våra skådespelare uttrycker det, ska man gestalta en snickare i film så måste man ju för fan, och nu svårare jag ska hantera, så måste man ju då lära sig att hantera en hammare, annars ser det löjligt ut. Och ska man vara fysisk i en film så får man nog lära sig att vara fysisk också. Samma sak med vapenträningen som ni sett lite av tidigare, och allting. Vi gör det på riktigt här, Johan Falk. Och nu ska det ske riktiga grejer. Vi återgår här. Alltså, så står man väl inte i huvudet när man har en skola. För det skulle ju vara en fördel om man kunde. Antingen gör man det och slår i facet. Eller så slår man bara mot kroppen och så får man kicka i huvudet. Alltså mer och Kyokushinkai fast med blockar. Är det sådana? Ja, det har fått du spås. Det skulle kunna vara till och med lite spännande, men ja, jag vill. Problemet är att om du går och slår mot huvudet när du vet att du får slå mot huvudet, du går och slår mot kroppen när du vet att du får slå mot huvudet. Att du inte får slå mot huvudet? Nej, nej, utan folk vet att du får egentligen. Ja, och så gör man det, så undrar man varför. Då ska vi ha en De förbereder sig här. Nu jäklar ska jag bli grejen. Som det är skrivet och som Peter har pratat så kanske det är konstigt att hon har det. Hon har, när hon går med vippen så har hon bara glömt. Och sen smäller det så fort så att han undrar vart tycker jag att hon ska få den lilla karbinen. Mycket förberedelser när man gör film. En del tror det är att skriva manus och så går man ut och filmar. Filmandet är det minsta biten även om man håller på i 7 månader. Det är väldigt mycket förberedelser. Och allting. Fråga bara de här killarna. Ja, det vill man inte stå, Jens. Du tänker bara, ja, Frank Wagner tänker du och så sparkar du till. Redan från början få bort kanske felbeteenden eller rörelser som ser lite klumpiga ut och som, ja, det kommer ju lysa igenom att bara ta det direkt. Så det är mycket lite kullerbyte och så i början, det skulle bli varma. Sen gå igenom olika positioner bara och sen, okej, okay, det kommer stå. Och så är det liksom stora rörelser. Ja. Så kör du kanske en rundspark. Mm. Medan du när du kommer så är det så här att du
Wow! Mm. Så man ser att okej, shit, det där är på riktigt. Samtidigt som att jag inte frångår det som Jens är bra på. Så att jag får använda det jag kan. Ja, för min stil är ju rörlig och lätt, även om jag är stor och tör. Ja, och sen lägga som på. Som jag blir en annan fighting-typ, för då blir det svårare för mig att lira. Ja, jag vill ha det där som jag har. Och sen lägger vi på att okej, men vi ska få mer. Ja, jag kan garantera alla skådespelare, vänner där ute. Det här får ni inte lära er på scenskolan. Men, som sagt, vill man kunna slå in en hammare och ska spela en snickare så ska man verkligen kunna slå in den här hammaren. Så är det. Allt för många filmer som skiter i sånt faktiskt. Du sätter honom för trycken mot axeln och han sätter på kontra det här. Det är att slå en kullerbytta. Han slår en kullerbytta över. Och jag håller kvar i greppet. Och jag håller kvar. Och det går. Och det går. Och han måste separera det här. Kommer upp igen. Inte på riktigt. Inte på riktigt. Det var annars en bra strategi. Jag håller kvar. Vänd dig uppe mot mig. Emot mig. Så du kommer upp. Jag drar igen. Så han följer med. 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 Kuller byta igen. Pan. Är släckt. Och till slut det som händer i matchen och i verkligheten är att armbågen går av. Mm. Och samma, axeln också för den. Och det bygger på helt realistiskt. Det är ett realistiskt försvar. Det är en allvarlig attack. Och man snurrar. Även fast man inte förstår exakt. Ja, men det är greppet som heter en kimura. Så fattar man att okej, det är någonting allvarligt på gång. Och samma grej kan man egentligen göra, och det här jag tänker, det ser lite finurligare ut kanske, ifrån den här positionen som heter guard. Där jag egentligen gör samma sak, men jag gör det med benen. Och jag låser fast honom. Det är också fint. Och jag utsätter, vi får se till om det blir för mycket. Nej, det är okej. Okay. Ja, man pratar. Ska jag rulla med dig? Ja, om en sekund. Okay. Egentligen samma sak, bara att jag gör det med benen. Och hans försvar blir att snurra. Och sen kan jag i min tur fortsätta snurra. Okej. Okay. Och fortsätta till kanske, om du går tillbaka. Jag bryter av armen eller att det här blir läget. För det här, du ska säga någonting då. Mm. Mitt sätt att avsluta det här, om vi skonar din armbyte, är att jag kommer upp, du är kvar. Mm. Vi tänker att hans arm är fast mellan mina ben. Det är att skota bak och sen luta mig fram. Exakt. Och när man lär ut det, ja, så är det så här, eftersom det är mycket, det är populärt i Brasilien, bara, tell him a secret. För man vill söka sig framåt, för då blir trycket större. Mm. Och den kan kanske vara... Det är bra. Ja, det är fint. Ja. För det är väl det sista, det är väl du som... Du ska ta det sista, du tar det ur mirakulöst. Hur känns det, Christian? Ja, det här är spännande. Jag tror att det inte knakar på riktigt. Ja, men för att jag får in honom i en låsning. Efter allt det här stående nedtagningen som är stegvis, så är det, går vi ner och rullar lite på mattan. Hårda bud i Mellerud, låt mig säga. Men vi är faktiskt i Studio City. Just detta är ett minitim. Vi filmar med nu. Ett minitim, då är vi så här många ungefär. När man kör minitim. En kompletteringsbild. Ja, ja, vi har lilla Luna. Det är mycket sånt här. Och vi har Conny Loy. Ja, sätter vi här. Och vi har Rickard Holm. Och vi har delar av vårt eminenta filmteam. Så nu... Som nu är alltså ett eget litet minitim. För de andra filmar på ett helt annat ställe. Med en annan regissör. Kommer du med mig, Albina? Så springer vi in här och så stannar vi någonstans i mitten. Ja. Då så. Repetition. Kontakt med bilen här då. Och... Varsågod och börja! Vi stannar vi här så kommer pappa och kompisar. Och tack, det där är första bild. Ja, så får det bli, av med dagarna. Ja, så, nu är det lite klart i kroppen när vi kommer in. Mera.
tänk på svarta dam. Du vet väl att det handlar på video. Nej, det här får du inte lägga ut. Jaha, inga sådana här. Inget trams. Ja. Han har inte förstått riktigt vem det som bestämmer här, tror jag, Jens. Han är inne i rollen. Han tror att Seth Rydell även bestämmer bakom kameran. Och det här har han delvis rätt i och för sig, men... Jaha, då så. Nackdelen med minitim är att vissa yrkesfunktioner inte finns då. Så nu plötsligt började alla undra, vilken scen är det egentligen? Ingen aning. Och då fanns ju inte den yrkesfunktionen här, men det kommer bli bra ändå. Minitim har gjort mästerverk förut. Vi kanske missförstod varandra. Jag vill bara kolla att ni var redo för att filma, men så ringer jag som vanligt. Nu körde bilen när de sa kamera. Normalt brukar man ju säga att börja, eller till och med action, eller något sånt där. Men ja, det är också en effekt av miniteam. Men det är roligt, så här roligt har vi varje dag på jobbet. Varsågod och börja. Vi stannar här. Kommer snart en kompis. Vad hände? Vad hände? Såg du inte? Du fick fan på att spränga mig och lugna i luft. Tack! Det var jättebra. Han kommer täckligt bra där också när Victor hoppar över. Ja, skitbra. Tack. Mm. Då har vi den. Släck den nu. Okej. Då kan bilen stå kvar och så... Ja. Det är något jävla tuggummi här vid galan. Nu är tuggummi som är vägen här för Jens hela tiden. Om ni kommer ihåg när vi filmade borta vid Sätts garage så var det ju lampor hela tiden i vägen som man sprang på. Men det är ju så, bara inne i rollen va. Det ska alltid vara tension. Vad fan är det? Oj förlåt, nu svor jag. Jag lovat att inte sväva en hel vecka. Nu bröt jag det då. Sorry. Guys. Girls. Men man ska inte svära. Då kan det gå illa för en i livet. Man kan hamna... Nu står jag och bara tramsar. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag stänger av här. Vad sa du, Alvina? Vad skulle man inte göra? Inte ha mat runt munnen när man filmar. Men man ska inte ha mat runt munnen när man filmar. Men om man ska det ska man. Ja, om man ska det så ska man det. Och dina kompisar, när du gör film med dem, har de mat runt munnen ibland och så får man ta om för att det blir fel, va? Ja. Nej, vi gör inte det. Vi ser inte det. Nej. Är det någon dagis här där folk... Ja, det är det faktiskt. Kom snart pappas kompis här. Vad hände? Vad hände? Såg du vad som hände? Fan, sprängde jag luften i öron. Jävlar, jag får ta på den pisslöfaren. Alltså, någonting var ju fel med den jävla bomben. Först glädde de bara till som började rinna. Eller Diak fått ut lugna så hade det för fan. Fan, det är som händer. Vad gör vi nu? Har du någon plan? Jag planerar att köra hem Luna till mamma först. Hon kommer bort från det här. Sen ska jag... Vi ska fortsätta jobba med det här så vi kan lösa. Fan, det är frågan. Shit. Har vi kört på någon jävla så mycket? Viktor. Du som ser och hör allt. Har vi kört på någon jävla så mycket så att jag förtjänar det här? Det här kom från ingenstans. Jag har inte fått några bad vibes från något håll. Men att det händer i vårt face på muck, det är en tydlig signal. Säger du då? Ja älskling, vet du vad? Det är ingen fara. Pappa blev lite arg när bilen gick sönder bara. Det är sånt som händer. Nu ska vi göra så här. Nu ska vi åka hem till mamma så borde vara där några dagar. Och sen när pappa jobbat klart så kommer vi inte. Och så drar ni iväg mot bilen för att dra härifrån. Åh, okay. Oh, tack! Jag lägger in en handbild. Ska jag klappa här samtidigt som man filmar? Det går ju fast. Ja. Ska jag hålla i kameran? Ja, det får du filma. 741. Ja, det gör vi. Välkommen att gå förbi. Ja, tack så mycket. Ja, det här är ju ett miniteam. Då kan allt hända. Avspänningssektionen får ju dra upp där. Tack. Och allt möjligt här. Inte just på den här bilden, men ja.
Allt kan hända. Du ska få slå klappan. Det är vad jag gör på den här produktionen. Då ber vi om kameran. Showrunner. Tagning 1. Slate 2. Ja, klar. Woo! Så. Pass på då. Och varsågod att börja. Vi väntar. Vi väntar. Vad hände? Jag såg inte vad som hände. Det är inte fan, vi sprängde i luften. Det var vad som hände. Det var vad som hände. De sitter här nere och motläste. Ja, ja precis, de sitter och motläser här. Två farbröder. Jag tog en bild på dem. Det är ingen skillnad mot Dramaten. Och... Skådespelare och arbetar. Här står vi där uppe och hyperventilerar. Ja. Det är jobbigt. Ja, vad roligt. Ja, ja. Ja. Ja, det är lunch, men ni kan ju sitta där. Här ska vi äta. Då tar vi lunch! Ja. Men jag tatueringar fram i alla fall så man får lite känsla där när man i motläsningen. Inlevelse. Ja. Inlevelse. Ja. Nu vet ni hur det går till när man gör actionfilm. Man sitter där på sin stol och myser. Nej, inte jag heller. Vadå? Nej, men det var en kvinna som sprang halvnaken med bil. Nu kommer han med den lilla kameran igen, tänker de. Släpp inte in honom, släpp inte in honom. Släpp inte in mig på ambassaden, jag ser så suspekt ut. Araberna, engelska, hej, hej! Bakomfilm för TV4 här. Hej, hej. Och ja, kända ansikten och okända ansikten, men alla har vi lika trevligt. Det här är alltså logen på dagens inspelning. Och tur att vädret är som det är ändå, trots allt. Även om det är lite varmt. Ja, jag tänker att hon är ju ingen. Ja. Ja, men det är meningen att man inte ska märka komma när den är så liten. Ja, förlåt, okej. Okay. Ja. Då tar vi om det här. Vad är Anders? Ja, så är det. I vissa dagar så är två skådespelare i en garderob som står och pratar. Vissa dagar är vi lite fler människor och ja, så kan det vara. Det är roligt. Alla borde göra film hela tiden. Hur skulle det se ut? Vem skulle se dem då? Ingen har ju tid då. Ja. Nu börjar jag svamla igen. Det är ju alltid efter 7 minuter på en sån här bakomfilm. Jag stänger av lite och tar en paus. Vi syns. Är det kärlek? Ja, jag är så jävla kissnödig. Och jag har kissat 2 gånger redan sedan jag kom. Och nu är jag kissnödig igen. Oj, så lite. För allt för att man ska se ut som han. Du är så kär, fina kompis. Alla tjejer kommer inte kunna finna om dig. Ja, det kommer de göra. Inte jag. Det här är ju ett test som Nina sa. Det är improvisation, hur man... Ja, så är det. Ja, någonting har hänt här. Vi får väl se vilken manusida vi är på, men det händer mycket den här säsongen. Det är våldsamt bra. Ja, du är så duktig nu. Ja, du är gullig. Gulliga, gulliga. Men det är så roligt, man vill ju bara slå sönder varandra hela tiden för att vi ska få jobba. Ja. Hon sminkade dig jättebra med. Ja, tack. Men du är mycket snyggare än vanligt. Men du är väldigt snygg också. Ja, ja. Helt fantastiskt. Alltså, jag kunde ta med oss här själv. Jag ser natural. Men här är nog nästan snyggast. Ja, herregud. Alltså, jag ska inte ta av där sen när vi är klara. Anders, lyssna vad Nina har sagt om mitt skägg. Det är väldigt, väldigt snygg
skäggfärgen och vad heter det? Det ja, det är snyggt skägg. Det är ett jävligt snyggt skägg. Ja. Men man ser, alltså det är så snyggt också på så att man inte ser limmet ett ögonblick. Ja. Nej, limmet, nej, det är inte limmet. Nej. Eller hur? När jag satte mig första gången i stolen så sa jag tror jag aldrig har sett ett snyggare skägg. Jo, det har jag förresten. Men det var väldigt länge sedan. Ja, men just det. Jag tror inte du har sett mitt skägg. Nej. Väldigt snyggt skägg. Nej, det har vi. På ryggen. Jag har vunnit priser för mitt skägg. Fanns jag har också skägg. Men jag minns inte när jag fick det. Nu satte på det här då, Nina. Ja just det, jag kommer inte heller ihåg riktigt. På den här bakomfilmen idag så är ordet snygg tror jag det vanligaste förekommande ordet. Och skägg är det näst vanligaste ordet. Skäggsnygg. Ja, i vanlig ordning. Får ni väl gå och hyra filmerna eller se dem på TV för att förstå vad det är som händer. Hur man kan bli så snygg här som Alexander. Amen. Alltså, vi måste göra en zombiefilm ihop med Ninas byt. Ja! Men var det inte det? Är det inte Rickard? Ska inte han göra en zombiefilm? Johan Falk. Han alltså, står ju fallen med en dramaskör. Och... Ja. Leo Gav kommer tillbaka som zombie. Ja, det finns ju, vi har ju en uppsjö människor. Ska jag visa en zombie-mask jag har gjort? Ja, alltså, ja. GSI mot zombisarna. Det var ju någonting. Hela ryska maffian som du har dödat kommer upp igen som zombisar. Fan vad roligt. Intar, ska gå på Liseberg, ska du göra. Och då måste ni stoppa dem. Ja. Nu är manusförfattaren igång här. Alltså. GC mot alla zombies här. Leo Gaut som zombie. Ja, ja, jag tror jag går hem idag här. Imorgon är gymmet igen och det är roligt hela tiden. Bort från bilen! Släck elden för fan! Ja, eller jag påklipper film då. Släck elden, Dennis! Explosion i bil utanför Taxi Stor Göteborgs lokaler på Hisingen. Ja, vart är vi nu någonstans här? Leksaker. Karaktären Lille Mikia. Här har vi Peter. Här har vi en kamera. Och här har vi galler för fönstren. Ja, vad kan man vara? Med det galler för fönstren. Fast man hade tagit mer tid i anspråk. Ni har roligt på jobbet, hör jag. Ni är så nära kylskåpet. Då mår vi bra. Nu är han här och filmar, säger hon här igen, som har ordning på allt. Vad heter den här släkten? Vad gjorde du då? Ser du inte hörde jag det här? Vilken släkt är du på, Anders? Jag är på släkt 7 eller något sånt där. Ja, vi är på 762. Jaha. På det här blocket. Du kan inte bara ta ja, det är lurigt här. Ja, vi är Peter Fransén. Som jag har velat jobba med många, många år. Och nu äntligen är vi igång. Äntligen, nu får vi se vad i alla världen det är vi ska göra här. Precis. Det är lurigt att sätta myggor på... på en kriminell person. Ja, vi lämnar dem där. De repeterar. Den här scenen är en av nyckelscenerna i hela tredje säsongen av Johan Falk. Och ja, det finns 3-4 nivåer i den nya säsongen som jag tycker är väldigt viktiga. Och som tar hela Johan Falk till helt nya höjder. Och jag ska inte säga mer, men nu börjar dramat på allvar. Nu stänger jag av här. Hur får man stå nu, Pernilla? Där. Där.
den här får ju inte hamna i bild. Nej. Då får man stå bakom pelaren här, som Peter sa. Det betyder att allt kul får ni vänta med att se sen när filmen kommer, för det är bakom pelaren där borta. Ja, det är Jens. Och sen har vi en annan Jens någonstans. Ja, ni fattar. Rullar det. Börja! Kom igen då! Kom igen då, hörni! Det är lite liv, va? Ja, det är jättespännande. Bakom pelaren var det så spännande som man höll på att dö. Ni får ju se vad som händer när filmerna kommer på DVD. Scenen i manuset var 3 sekunder. Det blir lite längre när vi filmar, för det är så roligt. Vad säger du, Annika? Nej, jag har inga åsikter. Vad är det nu? Blodiga fingeravtryck i skripta pärmen. Only on Johan Falk. Det är jag. Då ser ni att faktiskt jag är här på rymmet. Det är borta. Det är. Och den bilden tagen. Har du ingen bild på dig då, Pernilla? Nej. Och säkert? Ja. Hon svarade lite för snabbt där, det hörde ni, va? Ni fattar lite av miljön här. Det är spännande. Ja, de som tittar på här bakom filmen, de fattar lite av miljön när man ser det här. Spännande. Får man gå och hyra filmerna sen, får man se vad det egentligen handlar om allting här. Här har vi regissören. Och här har vi ju Niva på TV4. Här har vi The Thing. Vad roligt det är hela tiden. Ja, jag besöker på några tyska samproducenter samt TV4 idag här, och nu ska vi fight och grejer. Now you end up on behind the scenes here, Claudia. Peter, regissör, vad ska ni göra nu för någonting? Vi ska göra en fight-scen, en sparring med Seth Rogen som möter polisen Niklas. Hur går polisen? Och varför de gör det ska jag inte berätta, för det får ni se filmen sen. Ja. Kommer på TV4, vet ni. Jag tror jag gör det sen. Men mina polisen... Sköter de sig, Semir? Ja, de sköter sig. Jag kommer se att det kommer bli en bra fight där. Semir spelar ju en av rollerna. Han tränar för övrigt teamet i thai-boxning och har också tränat The Mauler i thai-momenterna i MMA. Är det gott? Var är vi? Där. Nej. Driv! Vad har du det då? Bra jobbat. Kom ut. Tack, vi kör igen. Tack. Du tog bara till långt hängen. Ja, men jag kan inte gå byta om innan jag ser att han gör en ansats till att fightas. Tänker jag. Ja, men vi kortar det lite så att det är lättare för mig att klippa upp det. För att, ja, men det är inte beroende av att jag ser. Alltså, ska vi inte gå på den naturliga signalen?
ser honom att han ska göra en grej. Ja, för att om jag ska byta om och sen, jag går, alltså vad jag gör är att jag byter om och låna grejen och ser att han gör sig redo för att fightas för. Nu står jag bara coachar, annars får jag gå fram och säga, ska ni köra? Absolut, absolut. Sen sätter man mig. Vi kortar ner fighten. Så jag kan inte gå och byta om innan jag ser att du gör en ansats till att börja träna. Ja, är du i bild? Jag sitter i bakgrunden. Jag har skägg numera, vet du. Men så tänker jag. Ja, vi gör så. Annars så får vi dra om och fram till det, så här ska vi köra. Ja, nej, jag väntar på att säga. Jag har inte elakt det, så att det blir så bra. Nej, det är bra. Jag kan också. Vi kan komma in. Ja, det är mycket folk på en filminspelning hela tiden, men det är så roligt. Alltså det är ju, alltså, det är ju världens roligaste lekstuga att göra filmer. Som kanske påverkar någon i publiken där ute. Så att de förändrar sitt beteende och... Då tänkte jag säga något som avslöjar handlingen, men det ska jag inte göra. Hur det går? Det ser bra ut, grabbar. Ja. Har ni något att säga till publiken på TV4 här? Det är TV4s blogg här. Jaha, här kan du ju. Hej, bloggen! Jag ska få börja bakom bokhyllan. Bra, tack. Medan våra
trycker vi igång den här. Vi bara starta alla kameror. Det är så många kameror nu att starta så jag tar en kvart. Rullar alla kameror? Nej. Den ska vara stängd, va? Det är så spännande så att här efter kan hon. Man nu så sekunderna stämmer på manuset här. Annars så får vi bryta direkt. Då bryter vi. Varsågod och börja! Okej. Du får inviga, vad heter det när man ska soundcheck? Soundcheck, ja. Wow! Vi testar att dansa runt också. Det är som att boxas fast en det är som att boxas fast en med högre musik än det var en annan gång eller de andra gångerna. Är du Kaukasernas specialsång skriven för filmen? Ja. Det här har ni gjort bra. Ja, vi kanske Johannes. Fastän du tog emot mejlet jag skickade med låten ja, och ringde upp mig hit. Ja. Alltså såklart det är teamwork. Såklart, alltid teamwork. Och det är subbasen, den är som gör att alla kommer att komma i stämning sen. Officiellt 914 klappor. 914 knappor, klappor. Två filmer i burk som det heter. Block två. Och som champagne har vi fått här på sista inspelstånd på det här blocket på Johan Falk. Och så tog ni med hela lådan, det var rutinerat. Vi har gjort film förut märker jag. Och där har jag fått en här. Och skål på er och... Skål! Nu ska jag klippa ihop det också, det blir roligt. Ja. Det kommer en grisia här, ska du inte ha lite champagne då? Ja. De kommer alltid med ursäkten, skålspelare. Ja. Nu får vi se hur mycket... Vi hade mittfest i fredags, men nu blir det nog någonting idag igen. Ja, så kan det gå till på en filminspelning. Att det plötsligt blir champagne. 900 klappor. 914. 914
på 8 veckor. Plus att vi har kört 2 kameror. Så ja, vi kan dubbla det. Plus att vi har kört second unit som har gjort 100 klappar till. Och plus att ofta när bilden sitter i en tagning så byter ni kameravinkel utan att byta slate-siffra. Så egentligen enligt gammal tradition ska det vara ännu mer siffror. Så vi är uppe säkert 2,500 klappor. Det är så man gör film. Så gör man film, alltså ni vet. 2,500 klappor. På 8 veckor. Med explosioner, med... blod, med kärlek, med drama. Ja, och allt det där. Brinnande bamsar och allt vad det är. Nej, nu det klipper vi bort. Det ska vi inte ha med. Det ska inte avslöja handlingen. Det här var alltså Mai Tai Airways. Fast det var inte så mycket Airways än, men det kommer på nästa lektion. Nu har jag fått in mina högtalare också. Nu jäklar ska jag bli Johan Falk här. Ja, roligt. Så vi kan lyssna på musik och dra på lite med subbas har jag under lite mörkt. De skällde förut på mig för den andra produktionen de skulle spela in där borta. I den andra studion. Att de hörde när jag satt och klippte film. Ja, det är klart de gör. Det är ju Johan Falk. Det drar på lite ljud då. 2, 3. Så, det är vapenträning här inför en scen i filmerna. Hårda killar. Och samtidigt skulle vi upp och träna lite MMA här. Där småbarnen, de tränar ju MMA. Nej, inte MMA. Taekwondo. Oj, jag är på kameran så tappar jag den hela tiden. Så att, som vanligt, Johan Falk är busar vapen och barn hela tiden. Väldigt familjär underhållning det här. Såg du att Lidö på att sparka bort min kamera förut? Du hade inte blivit någon mer vapenfilm. Och bam! Och Vilve vinner. Bam! Vilve, du var ju vänkast. Bam, vad får jag göra Vilve vinner? Och då får du akta dig. Ja, vi måste... Nej, Vilve vinner! Jag filmar dig, jag ser. Ja, jävla! Okej, vad säger Alvina? Du spelar ju lilla Luna i filmen. Vad säger Luna för roliga saker i filmen då? Bajs, tråkigt! Nu ska vi se här. Sluta! Precis. Jag visste ju när ni skjuter. Vapnet ligger precis. Vila plötsligt och alltid snett neråt framåt under promenaden. Och så att vi får den så kort och så nära. Resning direkt upp, rakt in mot målet. Det här är mantel. Så verkligen ställen kan fungera så snabbt som möjligt. Så bara fungera fram, stanna upp, klicka, lite lättare fram och tillbaka på vänster ben. Bröstkorgen, försök att hålla den här rakt mot målet som möjligt så skyddsrösten ger så mycket skydd som möjligt. Precis. Helt fint, högst i axeln. Absolut märkligt. Lilly. Ja, ni hörselskydd på er nu då, barna! Ja, det är bra. De hör ingenting. Då har de säkert hörselskydd på sig. Ja, här gymmar vi varje dag nästan. Det är därför vi blir så vältränade och gör så bra filmer hela tiden. Semi. Och precis som du har skjutit förut. 6 skott. 6 skott. Upp, rikta mot målet. Och egen takt. Egen takt, 6 skott. Varsågod. Stovpipe. Är du med? Ja. Varsågod.
smäller. Pang! Wow. Pang! Pang! Action kids! Det var sista. Ja, du ska gå ner och klippa film igen. Det är roligt på gymmet varje dag. Det är olika aktiviteter. Och det är nyttigt. Va? Vad är du här? Vad säger du, Alvina? Vad är du här? Du vill ha fina teckningar då? Du ska över hit. Är du med? Ja. Hit ska du. Och så inte så. Nej, jag vet. Krulla rygg. Så tar jag ditt ben. Så. Härifrån kan vi köra sen. Ja. Är du med? Och dra. Och Alex hjälper till det. Kan man lusa de här grejerna? Ja. Ja, det här kan vi lusa när vi gör det. Var det min eller? Inte än. Men jag kommer på. Dagens sista dagen på Falk. De här. Ja. Det dumma med dem att de hänger sig ju på magget mer än vad de hänger sig i mantelupparten. Okej. Okay. Så att när du får, när du skjuter slut. Ja. Dang. Så är det på det snabbare och så ner slutmagasinet inte nytt. Okej. Okay. Mantla. För annars så drar du magasinet. Får vi vad jag ska ha mot mot den andra. Det... Så att jag skjuter slut och hamnar den så. Precis. Ner med den först. Uh-oh. Här vill inslutsen taget. Ner först. Sen in med magget. Jag rättar gärna på. Ja, sen ut med magget. Sen in med, sen in med ett nytt. Laddar med en powerbar. Nej, det var... Mörkekonfektiv från Rifors. Mörkekolla. Klapp! Ögonblick. Där är jag klar. Och varsågod och börja! Tack! Skitsnyggt, Niklas! Bra! Aj! Aj! Vad ska jag säga då? Vad ska jag säga då, Peter? Nu har vi Jens här. I Göteborg. I Göteborg. Och vi håller på och filmar med spårvagnar i bakgrunden. Det här är bland de sista grejerna du gör. Kan du berätta vad det är för någonting? Nej, jag kan inte berätta vad vi gör. Då avslöjar man allting. Jag smyger runt och dumpar lite grejer som inte ska finnas på mig. Det ska bli... Ja, det kommer att visa... Jag får inte säga det, det är väldigt hemligt. Men det är vissa saker som man inte kan gå runt med. Och man måste göra sig av med vissa bevis. Lite sådana grejer. Och nu har jävligt vi... hemligt. Precis. Och nu har vi varit i Göteborg inte så himla mycket i den här filmen. Vi tar igen det nu för att det ska kännas... Ja, vi etablerar karaktären i Göteborg helt enkelt. Så att trovärdigheten blir Göteborg. Det blir bara Göteborg. Hur känns det att serien tar slut nu? Ja, det är väl lite sådär solkigt. Solkig känsla. Nej, men det är okej. Det är helt okej. Man får vänja sig. Ja, lite sorgligt blir det. Ja, det är alltid avslutet tråkigt. Ja. Men det är början på något nytt, säger de som är kloka. Ja. Och ikväll blir det köttrestaurang. Köttrestaurang, det ser där borta. Där ska vi äta kött. Mycket kött. Om 20 minuter. Innan dess vill jag hinna bli privat och byta om. Det ska du få göra. Tack för det. Tackar för idag. Sista bilderna någonsin när Johan Falk filmas in här. Rök och action som vanligt. Verklighetens tager. Ja, verklighetens tager. Är du brinner? Ja. Det är Johan Falk va? Så ska jag alltid brinna.
eller skjutas. Eller vara spännande. Brinna eller skjutas, så ska det vara spännande. Ännu mer. Eller... Special effects guru. Guds nåde. Justerar vi för tagning, tack. Hallå, Anders. Nu är det inte många bilder kvar. Nu är det inte många bilder kvar. Hur många bilder kan det ha varit på den här produktionen? Main unit-klappan så har vi 860 någonting slates och sen det här blocket, 300 eller? Second unit, det här blocket. Ja. 200 second unit kanske, så 1050, 1100. Och det är bara två filmer där. Jag sa igår på en bakomfilm att det var mellan 450 och 500 inspelningsdagar. Jag tror det är minst 420 totalt. 550 inspelningsdagar tror jag på Jafar totalt. Här brinner det. Den är effekter för era ansikten nu bara. Utan kör på så spruta här. Och in i hörnet. Men inte mitt favorit filmteam. Då lägger den av direkt. På papperskorgen. Håll dig på papperskorgen. Det här är ju då en helt annan miljö när vi filmade sist. Nu ska jag föreställa vara en ytterligare helt annan miljö. Så ska vi ha ljud på allting också. Så det blir lite ännu mer spännande. Och här står vi och kollar så att allting blir bra. Och här har vi lite popcorn. Det är typiskt Rickard Holm, popcorn. Han har så här popcornfrågor hela tiden. Men det här var ju riktiga popcorn. Ja. Stuntgur och Guds nåde. Det är så mörkt att se inte att det är du. Ja, men då skulle vi kunna tokgasa där. Ska vi värma upp den då? Här myser alla och kramas i elden. Har ni roligt? Ja, men då kan vi ta in den och stå och gasa härifrån. Från det här rummet. Vill du ha mer rök? Det var jätteläskigt. Rickard, vill du ha mer rök än så? Jag känner att jag väger ja, lite, så jag går ut. Sista bilden någonsin. Kan man gå in här utan man... Någonting sker där bakom som är väldigt otäckt. Tack! Gick det bra? Det var någon liten bit som man fick där. Men vi, första var vi nöjda? Ja, alltså det första blev bara eld. Ja, just det. Och ingen, alltså det... Nej, men vi fick ju med Mårten där när han kom in. Ja, det var fint. Ja, det var sista nu med Johan. Ja, vi fick ju alla sista. Hörrni, Falk är klart. Säg det. Woho! Yeah! Filmar en kramas också. Ja, jag ska kramas. Det här är filminspelningen när vi har haft blogg hela tiden. Man måste filma med kramar producenten. Och Peter.
Och alla andra kramar vi efterhand. Alla behöver inte vara min. Nere i köket, snittar och öl och sprit och brudar och killar och allt möjligt. Nej, det fick jag det på. Ja, du ska ha. Nu fick de popcorn i huvudet. Nu lämnar vi dem där innan det blir obscent. Och nu blir det filmfest och sånt lämpar sig aldrig att lägga ut på internet, kan jag säga efter 40 långfilmer. Nej, 45 långfilmer. Ja, så är det. Det är helt enkelt så att man äter för mycket popcorn och grejer och berättar roliga historier så folk kiknar och skratt. Det är så jobbigt. Så här, jag kommer återkomma med den här vloggen när vi ska ha mer efterarbete. Så att det är inte riktigt overnight på riktigt. Nu ska vi se här. Nu är vi färdiga med någonting vi håller på med 17 år, Jakob. De här är juniorerna. Har ju bara varit med i 6 år. Jag är pojkar här. Jag är mina två pojkar. Mina lärlingar. Vi gör allt han har sagt. Men vi ska inte vara personliga. Nej, aldrig. Jag är så självström. Jag älskar den här mannen. Och det här var alltså scenen de just spelade in där inne med eld och rök. Bara så ni vet. Tack för att ni spelade upp den för publiken också. Ska vi inte spela upp nu? Så här är de varje dag. De har inte ens tagit en lättöl, kan jag säga, bara för tillägga för tydlighetens skull här. Ja, nu ska vi krama. Så det kan du ta. Oj, nu ska jag snubbla här, vilken jag alltid gör. För lika skottljud där. De är lite märkliga också. Ja, någonstans där nere i Tyskland alltså. Ja, vi befinner oss på ett plan här. Procent. Och så har lite ljus här. Joakim Hansson, regissör Peter Lindmark. Ska vi vinka? Vi är på väg till Tyskland för att prata med våra samproducenter. Under tiden i Sverige, i Stockholm, så mixas film 13 och samtidigt högt över våran jordglob så klipper vi film 16. Här har vi Seth Rydell utanför Liseberg, Conny Lloyd och Seth Rydell. När jag började i branschen hade man stora klippbord som var jättetunga. Nu behövs det bara en dator och några hårddiskar som är där nere. De har jag ställt där bland reseguiderna. Så ja, så var det till och med en film.